Hallå där. Nu tänker jag att det är dags att plantera potatis. Eller det kanske det egentligen inte alls är, för att det är början på mars och idag har det varit 8 grader kallt på morgonen. Men jag tänker lura systemet. Jag ska ju inte ha potatisen i pallkragar i år eftersom att jag har så enormt lite plats, utan jag tänker ha i såna här till exempel. Och Signe. Hej kameran. Hej. Bra. Ska du gå in igen så du inte blir kall? Nej. Nej. Då stänger jag här. Och nej, du kan inte banka där. Tack så mycket. Och såna här påsar. Vad bra det går. Det går det. Jättebra går det. Kan du kanske akta dig lite så jag får visa? Jag kan se här. Bra idé. Såna här påsar som jag har köpt på nätet. De har handtag och så har de hål i botten så vattnet rinner ut. Och så planterar man sin potatis här i. Och så kan man bara bära runt den ur hur man tycker. Nej, du får inte stänga. Du får inte stänga. Ja, såna. Så det jag brukar göra i vanliga fall är ju att jag rotar min potatis innan jag sätter ut den i pallkragar. Och då lägger jag dem i kanske en äggkartong eller någonting på jord så att de får rötter. Nej, inte just nu. Kan du sluta gnissla? Men jag tänker att om jag planterar dem direkt i de här och den här, så kan jag ju ha dem stående, den här har också hål i sig, så kan jag ju ha dem stående inomhus. För där inne i huset har jag växter, alltså liksom lite mer ovanliga krukväxter som behöver mycket ljus. Så jag har ju växtbelysning inne till dem. Och då bör jag ju kunna ställa potatisen i närheten så att de också får en del ljus tills det blir tillräckligt varmt för dem att flytta ut hit. Det finns jättemycket ljus. Jag tänker att vi kan lura systemet på det sättet. Jag ska prova i alla fall. Och eftersom de här påsarna har hål så har jag satt dem inuti en plastsäck. För jag är inte jättesugen på att ha vattenskador i mitt golv. Jag tänker att det ska funka. Och så kanske man lägger en tidning eller någonting under. Det kommer inte vara vackert. Men vi kommer ha potatis. Så jag tänker att vi testar det. Eller hur? Och då har jag köpt sett potatis. Jag har en sort som heter Pocahontas. Som är en sommarpotatis. Så den kan man skörda tidigt. Och så har jag... Kan du sluta gnissla med dörren? Du får inte stänga. Och så har jag en sort som heter Jazzy. Som man skördar senare. Och som tydligen ska ge mycket potatis. Så vi testar en tidig och en med mycket potatis. Pocahontas och Jazzy. Vi kör. Nu tänker jag att jag bara fyller upp en sån här. För konceptet kommer ju vara likadant för alla behållare. Och ni fattar ju vad man gör. Ni löser det. Så jag fyller upp en sån här och visar hur jag tänker. Och sen får ni liksom lista ut att jag är likadant med alla de andra. Jag vet inte riktigt vart jag ska ställa kameran. Men det här, det löser sig. På något sätt blir det bra. Så. Nu kommer ni inte se mig, men det är inte så himla viktigt. Oj, jag har jord. Jord i påse, för det är vad jag har att tillgå. Så jag har jord i påse. Och då tänker jag att jag fyller på ungefär 5 cm i botten av den här. Nu prasslar det också, jag är ledsen.
Nu ska vi se. Jag börjar med den tidiga sorten. Och på förpackningen till de här så står det att varje sån här påse kan ha 5 potatisar i sig. Upp till 5 potatisar. Så jag tänker ta 6. För jag har lite fler potatisar än vad jag har plats för. Så att nu tar jag potatisarna och lägger dem här nere. Det är inte kärnfysik. Ni löser det här. Lägger ner potatisarna. 6 stycken. Nu ska vi se. Så där la jag dem. Och så ska vi ställa tillbaka er så ni ser något. Så. Och sen fyller jag på med ungefär 5 cm jord till. Så, nu har jag fyllt på då lite jord, potatisar och lite mera jord. Så nu ska jag fortsätta att göra likadant med de andra behållarna. Sen tar jag in de här och ställer dem då. Gud vad konstigt det här blev. Jag ställer dem i ljuset och vattnar lite. Och sen när de har börjat växa och det har blivit lite varmare här ute. För nu ska det vara runt nollan den nästa veckan i alla fall. Så jag tror att det är på väg att bli varmare. När det blir tillräckligt varmt här ute för att potatisen ska kunna stå här utan att frysa. Så ställer jag ut dem här. Där vi liksom har jättemycket ljus. Men jag tror att de klarar sig så länge inne under släpljuset från växtbelysningen. Men har man ett ljust fönster kan man ställa sina potatisar där. Eller bara så att de inte fryser sönder. De behöver ljus, annars kommer de bli jättelånga och jättekonstiga. Så ljust och varmt på något sätt. Och så har vi lurat potatissystemet. Hoppas jag. Jag får väl uppdatera sen och se hur det blev. Men jag ska fortsätta. Och sen ses vi en annan dag. Tack för att ni har tittat. Hejdå!